Idag ska vi göra en rekonstruktion av ett gammalt fotografi som togs när Christian och jag var kanske 4 och 6. Där vi är på Åland och fiskar. Idag är vi inte på Åland, vi är på Södermalm i Stockholm. Dock i fiskekläder. Ja, det är en föreställning som handlar om att vara syskon. Och utgår mycket från min och min brors, ja, vår relation helt enkelt. Och hur den har ändrats under åren. Och jag tror de flesta som har ett syskon kommer känna igen sig. Christian pratar brett för hela folket. Jag pratar specifikt om vår bröderrelation. Ja, det är sant. Men där, i den klockan så kanske någonting gnistar till. Och jag skulle säga att det är en föreställning om syskon. Vilka syskon? Alla typer av syskon som har olika relationer med varandra. Vissa umgås inte alls, andra är bästisar. Berätta om alla typer av syskon. Hur lång konversation blir? Ja, nu när du säger. Hur många typer av syskon finns det? 4. Kan du snabbt berätta? A, B, C och D. Ja, och vilken kategori? Vi är B. Bröder. En show om bröder.